Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Davids Pirat och Fiske. Idag så ska jag åka ut med min båt och fiska gädda. Och utöver att bara fiska så ska jag även testa två stycken nya grejer. Jag ska testa en ny rulle och ska testa ett nytt spö som kommer från AB Garcia här inom kort. Så det här ska bli riktigt kul. Bara pick. Såg jag till elmotor med spöt. Ja. Det är inte stor den här. Första gäddan Mike-spöt. Fick bara borra på det här spötet. Och den var ju så här löjligt stor. Axel, vad händer? Första kastet! Bäst landade inte den där. Första kastet med Berkeley Pullshad. Jag satt på nytt vete för jag hade problem att kroka med McBiken på. Så jag bytte och satte på en liten Pullshad med kärlaskruv och stinger för att det såg sjukt grunt här. Ja, den där har en jättefin gång och så går den supergrunt. De är typ lika stora av betet och gäddan. Stiligt! Ja, det är kul att fun. Nice. Den här Beast X-rullen tycker jag kommer bli en riktig superrulle faktiskt, för att den kommer någonstans i oktober. Och för dig som vill ha en riktigt fin gäddrulle men kanske inte vill lägga pengar på till exempel en vanlig Beast, då tror jag att den här X-Beast, eller Beast X, kommer vara riktigt riktigt bra. Samma storlek, 40-sizen. Enda som egentligen skiljer är att den här har magnetbroms. Och den har lite klenare, vad heter det, slivbroms. Den här har 10,9 kilo medans Beasten har 14 kilo. Så att i övrigt så har den här en 641 utväxling. Finns i en utväxlingsvariant. Medan Beasten finns i 5,8 och 7,3. Men 6,4 tycker jag faktiskt är en bra, vad ska man säga, allround eller lite snabbare utväxling. Så att vill ni ha en bra rulle till ett bra pris, tycker jag ni ska kolla på Revo Beast X. Och jag måste säga att den här rullen kastar riktigt, riktigt bra. Och är väldigt, vad ska man säga, len och skön att veva på. Där sitter en gädda. Vad sjukt. Står och filmar, vet du. Då bara sitter han. Det var Beast X. Manglar upp en gädda. Där vet du. Tog mitt när jag stod och snacka. Berkeley Hall och Belly Offset. En Beast X. Massbitspa. Gött. Trevlig gädda. Som tog på hedliga Hall och Belly. Offset riggad. Stor offset krok. Krokar faktiskt sjukt bra. Jag fick faktiskt den. Det är offset-draget gädda som krokar bäst. För att den är relativt liten. Och Revo Beast X fick mangla upp sin första gädda. Oh, där drog han. Gädda på igen. Den här är helt okej. Alltså den är 3 kilos typ. Kanske max
2,5. Nej, den är inte så jävla stor. Den jag hade på var större. Fast inte mycket större. Nu släpper den där som helst. Den här är fin. Så här, okej. Okay. Jag hade på en gädda förut som var kanske 85 då. Här har det hänt något med den. Jag vet inte vad som har hänt. Jag vet inte om det skulle vara kvar nu. Ja. Släpper vi igen. Axel hade på en. Åt ett håll, så kastade jag ut ett lite annat håll och drog en. Men det är inte samma, Axel var mindre tror jag, och den var åt ett annat håll än den satt. Gött! Tog återigen på Berkeley Hollowbelly. För en yellow perch, riggat på offset. Axel, du drog en gädda igen! För att vara på våra hemmavatten är det här bra. När jag var vårt svinspar. Lika stor, kanske lite mindre. Eller mindre. Han var säker på vilket bete det var han ville ha. Vi fiskar ju gädda. Berkeley Pulchad. Fiskad med nya Ikespöt. 8,6 fot, 140 gram och en Revo Beast. Tar man två gäddor nästan på raken. Den här gäddan är nästan så här tvåfärgad. Inte riktigt. Men trevligt, trevligt. Borde ju kunna få den i den här ön. Åh, såg du. Gammal hedlig slacklining som det kallas. Man står och knycker hem betet. Jag ska försöka se om jag kan få den här att släppa så att jag slipper hålla på med den. Verkar som att jag kommer få behöva hålla på med den vare sig jag vill eller inte. Thank you.
verkar inte riktigt vara en sån dag idag. Men också sådana stora kaniner. Och det blir väl allt. Då är det inte bra. Och han är inte glad. Alltså. Van de Bellen, han är inte glad. Eller Van de Belgien tror jag det heter till och med.